Hej och god jul får jag väl säga och välkommen till Light Education. Eftersom det är jul nu så tänkte jag bjuda på lite smakprov ur våran grundsäljutbildning helt enkelt. Och de här kunskaperna är perfekta att ta med sig nu in i det nya året som kommer här 2015 när det är dags att skapa nya kunder här 2015. Okej. För oss så handlar försäljning om att hjälpa sin kund till en bättre lösning via sin produkt eller tjänst. Det är alltså inte att tjata eller att försöka övertala en kund till att köpa någonting som han eller hon inte har ett behov av. Nej, vi säljer bara till de som har ett behov av vår tjänst och till de som vill köpa vår tjänst. Och det är superviktigt. Det är, man säger, key. Det är jätteviktigt att vi bara säljer till dem som faktiskt har ett behov av vår tjänst. Självklart kan vi skapa ett behov om vi ser att kunden har ett behov men inte vet om det själva. Men är det så att kunden backar väldigt mycket trots att vi kör invändningshantering. By the way, invändningshantering kommer vi gå igenom lite kort i sista delen av den här videon. Yes. Så även om kunden backar väldigt mycket i invändningshantering kan man ju alltid få kunden att inse sitt behov. Men om kunden backar hur mycket som helst och vi liksom inser att okej, den här kunden vill verkligen inte köpa, då släpper vi kunden och så går vi till nästa. För att annars kommer vi som företag och vi som säljare få ett så fruktansvärt dåligt rykte, och det är därför branschen har ett så pass dåligt rykte. Det är just för att det finns så pass många säljare som är oseriösa och bara tjatar på kunden tills han eller hon tackar ja. Men det är inte sådana säljare som vi vill utbilda, och jag tror inte det är en sån säljare du vill vara heller. Man vill köpa av någon som man har förtroende för, så kom ihåg det att kunden köper alltid dig före produkten. Nu menar vi inte att du ska sälja in dig själv stenhårt. Nej, det räcker att du är trevlig. Jag skulle vilja att du tänker så här, eller så här är ett bra sätt att tänka, att din uppgift är att göra kunden glad och du ska vara glad. Det räcker. Tänk dig själv, säg att du säljer, kan vi ta dammsugare då, som ett tråkigt exempel. Du kommer hem till kunden klockan 6, kunden har precis kommit hem från jobbet. Redan i dörren säger kunden, nej jag orkar inte. Kan du säga så här, nej jag förstår dig, jag är helt med dig så att säga. Jag hade bara tänkt att komma in, kanske ta en fika och bara prata lite. Skulle det vara okej? Och visa lite kort då hur dammsugaren funkar, men främst komma in och prata lite, ta en fika så då, om du har någon god bulle att bjuda på kanske. Så. Och det blir så mycket enklare, så mycket lättare. Du ska inte gå in för att sälja i början, utan det handlar om att bara vara den du är genom hela säljprocessen och bara vara glad. För då får du många kunder och då lyckas du bra. Jag tänkte gå igenom en grej, och det handlar om då kundfördelar och produktfördelar. När jag kör utbildningen så brukar jag alltid fråga, vad är en produktfördel? Och då brukar jag fråga, dammsugaren har 10 meter sladd. Är det en produktfördel eller en kundfördel? Det vill säga, är det en fördel för kunden eller är det en fördel med produkten? Sanningen är ju att det är både och, men det handlar då om hur man lägger fram den på olika sätt. Och en presentation av sladddelen på dammsugaren kan se ut så här. Den här dammsugaren har ju då 10 meter sladd, produktfördel. Och det innebär ju då alltså att du slipper byta uttag så himla ofta. Det innebär att du kan dammsuga hela lägenheten utan att byta uttag. Och det är ju bra, eller hur? Kundfördel, att kunder kan dammsuga överallt, och sen ett accept då, eller hur? Man får ett ja från kunden. Desto fler ja du får från kunden under presentationen och sådär, desto större chans är det ju att kunden tackar ja i avslutet. Prova de här kunskaperna nästa gång du
är ute och skaffar nya kunder eller nästa gång du pratar med en kund. Det kanske är så att du pratar med en gammal kund som du har haft väldigt länge. Då kanske det handlar bara om att värma upp kunden lite grann och liksom bygga bra relationer. Alltså, vi kan egentligen ta sälj så här och så kan vi göra så. För att ordet sälj kan vi nästan ta bort. Vi får väl kalla oss för säljare då, annars blir det kanske lite konstigt. Eller kalla det för säljutbildningar då, som inte har något bättre ord då. Konsult kan man ju för sig använda. Men vi försöker att tvätta bort den här dåliga stämpeln som sälj har istället och göra det till något bättre. Så att ta bort ordet sälj, det negativa, och behåll det positiva. Men tänk att din uppgift är att göra kunden glad och vara glad när du skaffar kunder. Just det, invändningshantering. Alltså en invändning är ju när kunden säger nej. Och det kan till exempel vara: jag har inte tid just nu, jag måste fundera, eller vad det nu kan vara. Oftast är det ju bara en dålig undanflykt att kunden så att säga försöker slingra sig ur. Men om det är så att du vet att kunden verkligen har ett behov av tjänsten och att du är ganska säker på att kunden egentligen vill köpa, men bara på grund av osäkerhet, på grund av en rädsla, så avvaktar kunden och kommer med invändningar. Och då är det ju ditt jobb som säljare då att försöka övertyga kunden att han eller hon faktiskt behöver produkten. Om det nu är så att kunden verkligen har ett behov då, va? Och då handlar det om att ta reda på varför kunden säger som han eller hon gör. Och det finns lite olika metoder man kan använda sig av, men det bästa är egentligen att helt enkelt ställa olika frågor för att ta reda på hur kunden tänker eller känner. Till exempel kan du fråga: okej, är det priset det handlar om? Kanske kunden säger: nej, det är det inte. Okej, vad känner du då att det handlar om? Nej, men jag vet inte, jag måste fundera. Okej, men det var inte priset det handlar om. Nej. Okej. Men är det så att jag har gjort något fel under presentationen, eller är det så att jag har gett dig för lite information eller någonting? Är det något jag kan göra bättre? Så sätt. Kanske kunden säger: nej, du kommer ju få flera nej, så du får pröva med lite olika saker. Men jag ska ge dig en riktigt grym grej som bara de bästa säljarna använder. Och det är om villkorligt accept. Kunden kanske säger: ja, men det är för dyrt. Kanske kunden säger då: jag har inte råd. Okej. Om vi hade kunnat lösa det här med priset så du hade känt att du har råd, hade du då kunnat tänka dig att tacka ja? Då säger ju 9 av 10 ja. Sen är det ju ditt jobb då att kanske ge kunden någon liten rabatt eller sänka priset om du kan det, och sen gå på avslut då. Det var väl det hela, de julklapparna som vi här från Light Education har idag. Jag önskar er en god jul och gott nytt år. Ta nu tid och ta hand om varandra. Och nu över jul och nyår behöver ni inte sälja då. Utan nu ska ni bara vara er själva. Och njuta och vila och meditera och åka skidor och allt sånt där som är kul. Och sen så ses vi igen i